Hej alla! Jag heter Roger och jag är kusin till den avlidne. Ibland kan man slås av tanken, varför ska man behöva ge sig för en sjukdom som är så fruktansvärd? Den frågan har vi säkert många ställt oss. Och vi letar fortfarande efter svar på det. Jag kommer personligen att bidra med 200 kronor till cancerfonden. Och jag hoppas att det är flera som gör samma sak. Det är oerhört ledsamt. Jobbigt och framförallt en tung börda för oss när så unga människor tvingas sätta livet till för en sjukdom som är så här brutal som cancern är. Jag skänker mina tankar till föräldrar, vänner, släkt, närstående, barn. Alla behöver vi någon gång fundera på hur livet egentligen ska kunna gå vidare. Och det finns en sak som Micke faktiskt var riktigt bra på. Han var bra på att kämpa. Han kämpade väldigt hårt mot sin cancer. Och ni som levde allra närmast honom förstår säkert vad jag menar. Det är med naturligtvis en oerhört sorg och saknad som har lämnat oss. Men vi får inte heller glömma bort. Han gav oss mycket bra också. Han gav oss mycket många roliga stunder. Han gav oss många roliga eller kanske mer givande stunder. Det är dem som ska leva vidare. Tack. Take photo button.